Var är den där rosa? Det är då ni rummar och vi backar bandet 5-10 år. Ska vi säga välkommen till nyår? Inte? Det får du. Ja, jag gör det. Välkommen till min vlogg. Vi sitter på planet. Vart ska vi åka? Till Turkiet. Till Turkiet. Vilka är mera? Moa och jag och mamma. Ja, precis. Vi ska vara där och ska vi sola och bada och äta glass. Mm. Hur kom du hit då? Hur åkte du igår? Tåg. Ja. Och? Buss. Ja, och buss. Ja. Vart fick ni åka buss? Till Ånge. Mm. Och så fick ni byta där? Vi åkte tåg till... Vart var det? I Stockholm. Arlanda. Oj, tappade jag. Jag åkte buss till Ånge. Jag åkte tåg till... Vad hette det? Till Arlanda. Arlanda. Mm. Och så såg vi på hotell. Mm. Ja. Och nu är vi på flygplanet. Taggad? Mm. Mm. Så att, ja, vi är på väg till Turkiet och ni får hänga med. Vi har inte inte filmat så himla mycket. Men vi är som sagt i Turkiet. Det är jag, Moa och Ture. Och vi är på Club Sidar. Det är ett hotell som jag varit på flera gånger innan. Det kändes bra eftersom jag åker själv med barnen. Och inte gjort det. Alltså jag har ju inte åkt själv med dem innan. Så att det känns bra att vara på ett ställe där man liksom känner igen sig och vet hur det funkar. Och vet vart affären ligger och ja, men sådär. Så att här är vi. Jättefint. De har renoverat sin värld sist. Så att ja. Igår åt vi på restaurang, precis. Och idag har vi varit ute vid poolen hela förmiddagen. Nu kände vi bara att nej, vi ska nog gå in en stund nu för att inte bränna sönder oss första dagen. Det är liksom lite dumt. Så att nu är vi inne och så ska vi äta lite grann. Vi tog med oss baconost från Sverige. Och så hade jag köpt bröd innan vi åkte. Så att en baconostmacka till lite lunch. Och så sätter vi oss ute liksom på balkongen en stund. Eftersom jag bott här innan så vet vi det här, men som skillnad mot från Sverige. I Sverige är det ganska tyst på en skolgård. Vi ska se här. Här är skolan. Där tror jag är för äldre barn och där tror jag är för yngre barn. Och de låter väldigt mycket och det känns som att de har typ så här allsång i hela skolan. Flera gånger om dagen. Man hör dem sitta på musik och så sjunger alla. Jag vet inte riktigt vad det är, men ja. Det är ganska mycket liv så, men spelar ingen roll. Vi stör liksom inte av det. Här har vi typ en inomhuspool alldeles innanför oss. Eller ja, pool med tak på i alla fall. Och under det där taket så är restaurangen och receptionen och där borta är den stora poolen. Men den stora poolen var skitkall. Alltså den var verkligen iskall, så att det var väl köldskador. Alltså så illa kändes det. Men vi har varit och badat allihopa och än så länge lever vi. Vi får se hur länge. De har ju oftast ingen värme i poolen här, vilket då gör att det blir ganska kallt. Vi hade 17 grader igår kväll, så att det är ju inte liksom den där varmaste sommarvärmen om man säger. Men lagomt känner jag. För att man ska ju liksom vilja överleva. Du får inte klättra där tyvärr. Så man överlever också. Har du gott med macka? Mm. Lite bacon och macka. Det lär väl vara svårt att få tag på här nere. Eller? Vi har varit inne en stund och duschat och grejat lite grann. Så att nu tänker jag att tanken är att vi ska ut och kolla runt lite grann.
håret ser ut som hej på mjölken och jag har bränt ena kinden och ja, det är som det ska. Och du har badat jättemycket i den varma poolen. Den var bäst. Den var bäst. Var den skön? Mm. Jag kan, trycker du på? Vet du varför jag inte kunde dyka i den andra? Nej. För den var så kall. Ja, den var faktiskt riktigt kall var den. Hur kan den där värma fortare? Nej, för där har de nog värme. Då är de inte i den andra. Nej, men så ut på min stund för att kika runt. Kanske någonting att äta. Och sen ska vi nog gå tillbaka till hotellet. För det är... Jag tror vi är lite trött fortfarande. Ska ni förbi på nummer 1? Ny dag och det är tisdag, vilket betyder tisdagsmarknad. Så att vi tänker att vi ska gå en sväng och kolla på den. Vi var ju öppen sväng igår. Då är det bara några stycken där, men idag brukar det vara fullt. Så att jag tänker mig att vattenmelon står högt på schemat. Eller på önskelistan kanske heter. Och jag vet inte om de har det, men jag funderar på om de har, vad heter det? Avokado fick jag för mig. Vet inte. Här är det en massa oliver i alla fall som de håller på och plockar vid moskén. Att de håller på och plockar oliver här vid moskén. Du vet där de håller på att spela musik och gapar på titt som tätt. Ja, så att vi går upp och kollar. Det är ju även en klädmarknad. Men jag vet inte om vi är ute efter så mycket kläder. Är vi det? Nej. Så att om vi orkar gå på dit, annars så är planen att gå till stranden efter det här. Vi var upp på marknaden och köpte lite grejer. Jordgubbar. Den här vet inte vad den heter. Må köpte den här. Både en som är vit i den tiden och en som var rosa. Alltså de var ganska goda men smakade inte så mycket. Utan mer som en kiwi. Fast mindre smak. Köpte en avokado. Den kommer nog vara mogen vilket år som helst. Alltså den är ja, stenhård. Jag vet inte riktigt hur jag ska få den att mogna riktigt. Jag ska köpa efter man ska lägga bredvid. Men den är så att det är storleken. Ja. Jag har för övrigt någonting problem med mitt öga om ni ser det. Det är helt trött och det känns som att jag har som sår runt hela det här. Jag har, det känns som att jag har ett gruskorn i själva alltså i ögat. Så det rinner och det skaver varje gång. Jag har haft det både alltså ända sedan igår morse. Nu ser jag här. Det är helt röd. Jag vet inte om jag ska få bort det. Jag försöker som att vet, kupa handen och blinka. Men jag får liksom inte bort det. Utan nu trodde jag att jag hade fått bort det. Jag kommer tillbaka igen. Så att det är 17. Störigt i alla fall. Nu tycker Mo att vi ska äta. Köpa mat och sätta oss och äta på balkongen. För att nu skäms som för hur jag ser ut också. Ja, ni ser ju. Det är inte klokt ut. Tur har tagit sig en lång dusch, han har börjat med det. Han börjar med det andra dagen, men han duschar liksom i en kvart så där och sen halvtimme kanske till och med. Nu får lite dåligt samvete över hur mycket varmvatten han använder. Så jag kanske ska avveckla den här långduschen och få på lite kläder så vi kan ge oss ut och äta lite mat. Hur jag vill ha en nachos tallrik för då åt han igår. Alltså igår då åt han en nachos tallrik. Och han åt 2 bitar av pizza. Han drack cola till det. Sen kom han hem och då tryckte han i sig en 25% av en vattenmelon nästan. Och chips på det. Sen
en vällingflaska innan gick och la sig. Så att vi behöver inte oroa att han inte äter i alla fall. Men är du klar, Moa? Moa är klar. Nej. Jo, hon var klar. Vi ska bara få med oss Ture. Kararna som alltid sist. Är det inte så? Är det bra? Ska du betala? 6500 lira. Vi har använt ladan till typ ingenting, känns det som. Nej, men vi började morse med att vi åt frukost här nere. Sen tänkte jag att idag ska vi inte ligga och pressa, utan vi ska ut och ut på stan. Så att vi gick ganska långt vart det. Eller det är faktiskt inte långt, men det är långt när man går, det är varmt och sådär. Så har vi in på den här Waikiki, heter den väl. Den brukar vi alltid besöka när vi är här. Så där handlar vi lite grejer, lite kläder till barnen. Moa köpte en blus, jag köpte någon julklapp. En kofta tror jag vi köpte. Ja, det var liksom det som var min. Det jag hade på min lista att jag ville göra var att gå till den affären. Så att dit var vi, och Moa var också liksom. Ja, hon tyckte först att det var långt att gå. Men sen så när vi väl kom dit så var hon också över förväntan, liksom, över hur affären var, för det är väldigt billigt liksom där inne. Det är en riktig affär, det är inte den här, det är inte den här sån här butik med kopior, utan det är en riktig. Oj, där står den naken. Men så då var vi inne och handlade på den, sen gick vi tillbaks. Handlade på den? Ja, och så skulle vi leta efter skor till Ture, för han har ju inga skor. Ni vet ju hur det funkar, varenda semester tappar han bort sina skor. Och så även nu, det gjorde han första dagen, så att just nu känner jag att valet att ha med en vagn, även fast han är 5 år, superbra. För han har suttit i den när vi har varit ute på byn eller på stan eller vad man ska säga. De flesta har ju vuxenskor. Och så frågar man efter barnskor, då tar de fram tjockare skor, jumpadojor. Jag känner att jag ville ha liksom bara ett par vanliga foppa av något slag för att överleva de här sista dagarna här. Eftersom hemma är det ju inte riktigt foppaväder. Ja, nej, men sen så gick vi förbi där vi brukar klippa oss, så att jag har klippt mig och färgat håret. Nu, alltså, det är liksom, jag vet inte om det är fuktigt eller vad det är, för både mitt och Moas hår är helt, alltså de hade ju lockat håret, men det har liksom plattat till sig. Så vi spenderade typ 3 timmar där kanske hos frisören. Det tar alltid mycket längre tid än man tror. Så Ture klippte sig, Moa klippte sig och jag klippte mig. Ja, och sen har dagen gått. Så att nu har vi varit upp på, medan jag satt och väntade på att bli klar. Eller när jag var på mig, så gick Moa och Ture åt McDonalds och låg bredvid. Men nu ska vi tillväg. Nu ska vi iväg och äta middag, och vi har lovat Martin, vår kompis, att vi ska äta på hans restaurang ikväll. Så att nu ska vi bara klä på Ture, han har tagit en lång dusch. Det är därför jag står i vägen för dörren, för han är bakom. Ja, gör oss klar och ska gå dit och äta middag idag, tänker vi. Så satsar vi på Tröstranden imorgon. Jag tror också den. Ska vi se. Den? Är det den? Jag tror den. Jag tror också den. Nu. Hade du rätt? Enkelt. Det var enkelt. För mig. Är det enkelt för den? Ja, 100% klara är jag faktiskt. Bara? Ja, bara. Jag kan bara det. Ja. Vilken dag är det idag? Torsdag. 5. Fredag. 5. Lördag. 5. Och söndag. Jag ska göra så.
är trött. Är den trött? Och så ligger den på din stol, Stina. Då har vi lördag kväll och det är vår sista kväll här. Jag vet inte, den här vloggen kanske inte blir så himla lång, men ja, det är inte så himla kul kanske senare när man badar varje dag heller. Så att, ja, ni får det ni får. Vi ska i alla fall ut och äta vår sista middag här på alldeles här utanför hotellet bara tänkte vi. Vi köpte sån här döner kebab med kyckling igår och tog med oss till hotellet. Och jag frågade Ture vad han ville äta idag. Han ville äta det idag också. Så att nu tänker vi att vi sätter oss där på restaurangen och äter. Så att han får det. Vi andra kanske äter någonting annat. Men så att han får det han vill ha då. Ja, det är jättebra. Men det var att det var jättekallt i stora poolen. Plusset är att de hade en inomhuspool som... Ja, det var inte på samma sätt att man är ute, men den är varm i alla fall och Ture lärde sig simma. Och ja, jag tror att det är tredje gången vi bor på det här hotellet och den har inte funnits innan, så att det var bra. Ska du med? Ja. Ja, hur kommer du därifrån nu då? Skicka Måre hit? Ja. Nej, sen är det ju så att vi skulle köpa... Vi skulle ju köpa skor till Ture, nu ska vi se om jag kommer in. Hur står vi egentligen? Vi skulle köpa skor till Ture, men vi hittade liksom inga skor någonstans. Så nu har vi bestämt oss för att vi skiter i skor. Han får enda gången, alltså i Turkiet får man ju ha med sig vagnen fram till gate. Alltså när man kliver på, inte gaten utan ända fram till planet. Så här klarar vi oss. Det är när vi kommer på Arlanda som han behöver skor. Men då får han gå i strumpor. Det är liksom från planet och till där väskorna kommer. Som han behöver skorna. Men fastnar jag. Och finns det inte skor så finns det inte skor helt enkelt. Jag känner inte för att köpa liksom några tjockare skor, för det har vi. Så att då är vagnen bra. Men ja, vi ska gå ut och äta i alla fall. Och vi tackar för att ni tittar på den här vloggen, så syns vi igen hemma i Sverige igen. Tack.